jag får ingen signal. Vill jag hälsa er varmt välkomna till årets världsvattendagsfirande här i Stockholm. Och jag skulle med anledning av att det också pågår mycket diskussioner kring vad som kallas för Rio plus 20 och som vi kommer att tala mer om under dagen, så vill jag bara passa på att påminna om att världsvattendagen faktiskt initierades 1992 i Rio de Janeiro på den konferensen om miljö och utveckling som sen kom att kallas för Rio-konferensen och som gav upphov till Agenda 21 och som i juni i år ska följas upp med en stor konferens. Vi kommer att prata mer om det senare idag. Och som många av er vet så har varje år ett särskilt tema. Och årets tema är översatt till svenska hållbar vattenanvändning för tryggare matproduktion. Och bakgrunden till detta är att det finns tillräckligt med mat och vatten egentligen för hela jordens befolkning. Trots det så saknar nästan 1 miljard människor mat för dagen. Och vi använder vårt vatten och vår land väldigt ineffektivt. Samtidigt som trycket ökar på våra vattenresurser. Och sätter en allt större press på jordbruket i sin helhet. Det här kommer att leda till mycket stora problem framöver. Det är redan stora problem. På grund av vårt ineffektiva och ohållbara sätt att hantera våra naturresurser och vårt vatten. Och med det här seminariet så vill vi belysa de problemen. Men vi vill också lyfta fram de möjligheter
som faktiskt finns. Och vi vill diskutera vårt ansvar, alla vårt ansvar som konsumenter, som producenter. Och vi vill också ställa frågor kring politiskt ledarskap och behovet av konkreta globala spelregler och avtal. Och jag som har haft förmånen att tala med alla talare och alla som ska vara med i panelen så småningom vet att det här kommer bli en jättespännande förmiddag. Jag ser fram emot den jättemycket själv och jag hoppas att vi kommer gå härifrån både med mer kunskap men också med ett antal gemensamma lösningar på hur vi ska komma vidare. Som vanligt så arrangeras Världsvattendagen av Swedish Waterhouse som är ett program på CIVI, Stockholm International Water Institute, tillsammans med en rad olika organisationer. Och ni har de här organisationerna på programmet. Jag ska inte göra ett försök att räkna upp allihopa för då glömmer jag garanterat en och det känns alltid pinsamt. Så det är bättre att ni tittar på de här och ni har och ser dem också på alla roll-ups här. Jag som leder det här seminariet och som ska guida genom programmet heter Karin Lexén och har ansvar för Swedish Waterhouse. Men allra först så är det med stor glädje som jag lämnar över ordet till min kollega på CIVI, Per-Arne Malmqvist, som ska berätta för oss vem som är mottagare till årets vattenpris, Stockholm Water Prize. Välkommen! Så mina damer och herrar, det är lika roligt varje år att få stå här och berätta om vem som blir eller har utsetts till årets vattenpristagare. Mitt namn är Per-Arne Malmqvist, arbetar på CIVI och är ansvarig för Stockholm Water Prize och Stockholm Industry Water Award. Det här är en bild av Orrefors kulturen som delas ut till pristagaren. Priset grundades 1990 och består av $150,000 och den här skulpturen och delades ut första gången 1991. Priset delas ut årligen till en institution, organisation eller enskild person som i tillämpad forskning eller genom konkreta resultat väsentligt bidragit till bevarandet av världens vattenresurser och förbättrar hälsa för världens invånare och ekosystem. Så det är alltså ett ganska brett pris. Och här ser man också vad det kan ges för. Vi har definierat tre områden. Det första är information och utbildning. Det andra är policy och tillämpning. Och det tredje är forskning. Historiskt har det varit många forskare som har fått priset. Men vi strävar efter att utdela priset inom samtliga de här tre områdena. Vi har en internationell nomineringskommitté som värderar inkomna nomineringar och den är tillsatt av Kungliga Vetenskapsakademin. I den här kommittén finns det 9 medlemmar som representerar 5 världsdelar och 7 länder. Och prisets beskyddare är Hans Majestät Konungen. Och här är en bild på förra årets vattenpristagare, professor Carpenter från USA. Och i år tilldelas priset till en organisation som heter International Water Management Institute, eller kortfattat IWMI. Och alla vet inte vad det är för några ännu, men jag ska beskriva dem lite grann här. Kommittén säger så här i sin motivering till att välja IWMI. The International Water Management Institute är den främsta organisationen inom vattenförvaltning för jordbruket. Deras arbeten har lett till nya riktlinjer och investeringar inom jordbruket som inte bara har medfört en mer produktiv användning av vatten
men också medverka till förbättrad livsmedelsförsörjning, ekonomisk utveckling och förbättringar för miljö och hälsa. Och de är verksamma främst i Afrika och Asien i utvecklingsländer. IMED är en av 15 internationella forskningscentra som stöds av ett nätverk av 60 nationer, privata stiftelser och internationella organisationer under namnet CIGAR. Jag vet, det står inte så, men jag kan inte uttala det. CIGAR. IMED är en icke-vinstdrivande organisation med 300 anställda och kontor i över 10 länder i Afrika och Asien. Huvudkontoret finns i Sri Lanka, Colombo, Sri Lanka. Och IMEs mission är att förbättra förvaltningen av vatten och landresurser för mat, levnadsförhållanden och miljö. Det är en karta som visar var de finns i världen. Och de har alltså huvudkontor här i Colombo. Kartan visar också var det är vattenbrist någonstans i världen och var det finns gott om vatten och mindre gott om vatten. Här är en serie fotografier som vi faktiskt har fått ifrån IMI som beskriver, ger ett axplock av vad de gör. 90% av jordbruket i Afrika bevattnas med regnvatten, alltså på ett naturligt sätt. Att öka produktiviteten i jordbruket, det är förmodligen IMIs äldsta och främsta mål. Och det är en av deras största uppgifter. Men en hållbar vattenanvändning måste också kombineras med miljöhänsyn. Så man kan inte förstås utvinna hur mycket vatten och hur som helst utan ta hänsyn till en mängd andra faktorer som har att göra med hållbarhet och miljö. Grundvatten används allt mer och mer, men är fortfarande en enorm resurs i Afrika och Asien. Och man måste förstås vara väldigt försiktig när man använder grundvattnet. Det finns många exempel på sjunkande grundvattenytor och det vill man förstås undvika. Kvinnor är speciellt när det gäller vatten. Som ni vet så är det i många utvecklingsländer så är det kvinnor som står för hämtning av vatten och användning av vatten. Och kvinnors rätt inom vattenförvaltningen är en stor fråga för IMI som de tar hänsyn till i samtliga sina projekt, vill jag säga. Rent dricksvatten är förstås ett måste för en god hälsa, ett gott och ett rent dricksvatten. Och en av IMIs forskningsuppgifter är hur smitta sprids via dricksvatten och hur det kan förhindras. Vatten används ju på många olika sätt. Samma vatten återanvänds och har vad man kallar för multiple use, då en mängd användningsområden. Och det här komplexa systemet är någonting som IMI är djupt intresserad av att förstå och informera om. Klimatförändringarna pågår ju och vi kommer att få torrare och våtare klimat beroende på vad det finns i världen. På många ställen ställer det här krav på större lagring, ett större behov av lagring av vatten i många områden. Och hur detta ska göras på ett effektivt sätt och hur investeringarna ska riktas och åstadkommas är en av IMIs uppgifter. Det här är ett speciellt användning av avloppsvatten och dagvatten ökar ständigt i världen för bevattningsändamål och är förstås väldigt viktigt, särskilt i stadsnära områden där man pratar om stadsnära jordbruk och dålig tillgång till vatten, och då är avloppsvatten en icke-sinande resurs kan man säga som kan användas. Det sägs att 500 000 hektar jordbruk i världen bevattnas med avloppsvatten idag. Det är en stor del. Men det finns också risker förknippade med det förstås, och det är att man sprider smitta framför allt. Och
hur bevattning med avloppsvatten kan ske på ett säkert sätt och kostnadseffektivt sätt är en av IVIS forskningsuppgifter. Det är också så att de har, det här är de kanske den största nyttan de gör möjligen, de har en väldigt stor databas med en mängd vattendata över hela världen och ett informationssystem som är kopplat till den här databasen. Allt fritt tillgängligt via deras hemsida. Och de har ett GIS-baserat system för att samla in och redovisa data som de får dels från fältmätningar men också från satellitsystem. Sen är det så att vi har lyckats få en intervju med direktören för IMI som heter Colin Charters. Och jag tänkte visa den här och hoppas att tekniken fungerar, ser ut så. As far as I know, IMI is the first R&D organisation to win the prize. This has made me extremely excited, and not only that, really proud. I think it gives great recognition to the previous work of the Directors General of IMI, the senior researchers, and all our support staff. Being the Stockholm Water Prize laureate is going to have send a very strong signal to prospective partners and prospective staff. It's going to say, look, this is a great place to work. It's a place where we're going to really make a difference in terms of water management around the world. It also recognizes the vital role of water in the food security debate. I think it's going to make us sort of strive even harder to make sure that we come up with more great solutions based around evidence-based policy that are going to help water be managed better both in the agricultural and in the general environment. Extremely excited. IMI started just over 25 years ago as a relatively small organisation with a focus predominantly on irrigation water management. However, as time went on, staff realised that if we were going to have an impact in water, we had to look at the combined uses of water, all uses of water. This meant that we had to start looking at issues such as water accounting, water scarcity, water productivity, and probably critically importantly, the issue of water governance. This saw the organisation evolve into an organisation which really became much more research and development focused. Now we have expanded from that very small beginnings in Sri Lanka to a staff of almost 300, approximately 200 of which are based out in the regions where there are water problems in Southeast Asia, India, Pakistan, Central Asia, and in many African countries. Well, I think one of the greatest opportunities is making everybody aware of how important land and water are in terms of food and environment and ecosystem services. This means we've got to get information out there targeted at specific user groups, specific farmer groups, and get everybody, including the young in schools, really appreciating the importance of these vital life support systems. This is one critical thing. I think another really important point is the fact that we don't yet value water for its real worth. We tend to see it as a resource which just comes flowing out of the tap. It's very cheap and we tend to squander it in many instances. If we can really start to value water, that means people would treasure it to the extent that they're probably starting to treasure gasoline and petrol, diesel, etc. And if they treasure it, they'll realise that it will be a crime to waste water in a very water-scarce world in the future. Lastly, I think one area that I think is important and obviously has been recognised by the Stockholm Water Prize Committee is the fact that we continue to need good research and development to sort of stimulate innovation in all these areas of water management.
Så det var Colin Charters. Nästa år blir det en ny pristagare och ni alla är väldigt välkomna att komma in med nomineringar för 15 september. Det är enkelt att nominera. En sida räcker för oss till att börja med. Så jag hoppas att ni kommer till oss under Världsvattenveckan och då kommer ni att få träffa inte bara Colin utan flera andra representanter för IMI. Tack för uppmärksamheten. Tack så mycket och jag kan nästan inte tänka mig en bättre introduktion till resten av dagen än det som han just sa. Och avslutade med att säga att vi värderar inte vattnet tillräckligt högt i en water scarce world. Hur säger vi det på svenska? En värld i vattenbrist. Tack så jättemycket för det. Och du finns kvar här ett tag i alla fall innan du måste gå vidare och prata med press och så vidare. Vår nästa talare är Joakim Hallin som arbetar med och på FN:s utvecklingsprogram UNDP. Ja. Och du har varit här förr på Världsvattendagen. Ja. Ja, trevligt. Det är jätteroligt. Ja. Och du ska guida oss både lite grann kring temat men också koppla det ihop med FN-processer och Rio. Mm. Varsågod. Jag ska försöka lägga lite grund. Tack så mycket. Nu ska vi se hur det här fungerar. Jag tror jag har någon presentation. Sådär. Ja. God morgon, jag heter Joakim Hallin som sagt och jag kommer tala här nu om hållbar vattenanvändning och så ska vi se det som en sorts koppling till Rio-processen, en grundbult helt enkelt. Både för den processen men också för att minska hunger och fattigdom. Och jag tänkte börja då med att just se då, vad har vi för samspel mellan vatten, fattigdom och millenniemålen? Och tidigare när jag talat här så har jag försökt illustrera då hur olika aspekter på både vattenförvaltning och vattenförsörjning, vattenkvalitet och sanitet spelar in på de olika målen. Jag ska bara ge en liten kort sammanfattning. Till att börja med här då, tid och energi till att leta och hämta vatten. Väldigt mycket hamnar det här hos kvinnor och hos barn, flickor och andra som måste gå ut och från skolor och också från produktivt arbete för att hämta vatten. Och detta gör att man både fastnar i fattigdom och på annat sätt inte kan ägna den tiden till produktivt arbete. Vi vet också då att det finns ett stark koppling mellan just vatten och förorenat vatten, undernäring, sjukdomar och sämre produktivitet. Vi har hört här om vatten som en väldigt viktig faktor för just jordbruket och jordbruket är ju då den största, ska vi säga, slukaren av vattenresurser globalt sett. Men det behövs också för djurbruk och för industrier, självhushåll och så. Allt kopplat då till både hunger, fattigdom och utveckling. Investering i infrastruktur, jätteviktigt. Och här kan vi se, om vi ser jordbruket, så vi behöver ju dammar, kanaler och i många, särskilt i då simmarida och rida områden. Men vi behöver också den här infrastrukturen för att skydda oss mot översvämningar och för att överbrygga torka. Det här blir ju ännu viktigare nu med tanke på klimatförändringar. Slutligen ekosystem och en hållbar utveckling. Vi ser att det är en väldigt nära samspel mellan hälsosamma ekosystem och effektivt vattenförvaltning. Så det här var några exempel bara för att ge en överblick. Och det här med tillgång på rent vatten, vi såg den här bilden alldeles nyss faktiskt från IMI-presentationen. Och man ser då var finns det vattenbrist, både fysisk vattenbrist som är det här som är mera orange och sen så det som man kallar ekonomisk vattenbrist där man inte av ekonomiska skäl kan komma åt de vattenresurser som är fördelade kanske långt ifrån där man bor. Och om ni tittar på den här kartan och så överlagrar vi den med hungerkartan så ser ni att det är nästan exakt överlappande. Så att där det råder vattenbrist
där råder också hunger, och det finns alltså ett stort samspel här mellan vattenresurser och mat och jordbruk. Om vi tittar då på kopplingen mellan tillgången på vattenförsörjning och sanitet och mänsklig utveckling, så har jag tagit fram de här två diagrammen. Det här kommer från statistik från UNDP:s Human Development Report. Och då till vänster här så ser vi kopplingen mellan det som vi kallar Human Development Index och sanitet, och till höger då samma statistik då för tillgång på vatten. Och när vi analyserat det här så ser vi att det är den enskilt viktigaste faktorn just för Human Development Index. Just detta, tillgång på vatten och sanitet. Och skulle vi kunna förbättra detta, så skulle man samtidigt kunna då få fram en snabb utvecklingstakt när det gäller välstånd och utveckling. Det var roligt att höra om IMI och IMIs verksamhet. Och när man lyssnar på den presentationen så förstår man att det här med vatten, det är en ganska komplex och sammansatt fråga. Och den behöver hanteras på ett integrerat sätt. Och det här är bara en överblick av de drivkrafter som påverkar den finita mängd vatten som vi har. Och inte minst då det ökande befolkningstrycket. Och vi ser också ekonomin och utvecklingen av ekonomi och välstånd. Det här leder ju då till ökad konsumtion. Och inte minst behovet av matförsörjning, som vi ser där till vänster. Det finns andra faktorer också som kan